Det man ser kan man bara skydda sig mot genom att inte bortse från det. Räddningen består i att man icke vänder bort huvudet. Det är ju inte mig bilderna handlar om, utan det är ju, ja, man måste ju försöka att nå utanför sig själv och åstadkomma något allmängiltigt som kan beröra andra människor. Och det hoppas jag att det gör också. I vilken utsträckning mina bilder är svårtillgängliga, det kan jag inte själv bedöma. Va? Jag tycker att jag uttrycker mig väldigt tydligt och precis. Jag skapar inte några svårlösta rebusar i mitt måleri. Men eftersom det hela tiden handlar om människan, så är det ju så att hur man upplever bilden beror på vars och ens referenser och erfarenheter. Och det är naturligtvis många människor då som kanske, ja, man reagerar på väldigt olika sätt och man vill kanske inte bli störd eller man vill fortsätta med sin törnrosa sömn. Den bildvärlden jag sysslar med, den kräver precision. Alltså det måste vara tydligt. Och jag arbetar i en teknik som är kanske lite, man kan säga en gammaldags teknik, där jag jobbar i olika skikt med undermålning och sedan lasurer. Många olika, bygger upp målning från grunden med olika skikt. Va? Och det gör jag därför att jag vill att bilden ska ha maximal utstrålning, maximal närvaro.
Uppriktigt sagt, vad ska vi med dem? Vad ska vi med dessa elastiska överdrag, dessa handskar för kraniet? Sanningen sitter ändå bakom själva ansiktet. Så vad ska vi med hela denna tröttande maskerad? Fram istället för fotsulan, som ingen behöver lägga på minnet, ingen behöver tillbe eller tycka illa om. Fram för fotsulan, den nedåtvända fysionomin. Först tränger huvudet fram som en kokosnöt. Sedan börjar det, till skillnad från kokosnöten, att skrika, fälla tårar, utsöndra saliv. Det är ett människohuvud. Det äter, jollrar och suger. Det låter kort sagt munnen gå. Det är ett människohuvud med hatt. Det sitter och nickar, det värker och vitnar. Det tappar håret, tänderna och minnet. Det tappar hatten. Och till slut blir det, likt stackars Jorik, till glädje för hemvändande marodörer, något som de alltid hade svårt för men gärna ville vara, ett kontemplationsobjekt. Uno Svensson är en av de få svenska konstnärer som nått en position både i Sverige och utomlands. Från sin humanistiska plattform kommenterar han avhumaniseringen i en tid då de tekniska och ekonomiska framstegen ställs före de mänskliga. Inför 2000-talet ställer Uno Svensson två frågor. Nedbrytning eller förvandling? Ska den västeuropeiska kulturen gå under och bli en relikt som de kalla husfasaderna i Bryssel? Eller har vi kraft att genomgå en förvandling för att överleva? Jag tror inte man kan tala om någon konstens huvudstad i Europa idag, utan där är en väldig massa intressanta aktiviteter överallt. I många stora städer, till exempel i Berlin och Köln och Bryssel också. Bryssel har ögonen på sig genom det här med EG, som du säger. Och det är alltid intressant att möta en ny publik och med andra värderingar och så. Men jag tror de krav man ställer på sig själv och på sina bilder, de är de samma om jag gör en utställning i Ronneby eller i Paris eller Bryssel eller vad som helst. Kanske har konstens oundgängliga uppgift allt för ofta fallit i glömska. Inte rening, inte tröst, inte ett sätt att förfoga över allt som om det skulle avlöpa väl. Ty det avlöper ingalunda väl.